Jag träffade Mikael Wiehe för någon vecka sedan. Han hade gjort det programmet. Han sa att det var jobbigast jag gjort i hela mitt liv. Nej, var det där skånska? Nej, det var det. Nej, men i alla fall, jag träffade en ung tjej i det här programmet, Petra. Hon var väldigt blyg och jag förstår vad jag träffade mig. Men då såg hon speciellt mycket, men nej, men här måste man göra något. Och sen sa Petra, ta den här låten, kom in den, så kommer allt bara vila sin räkmacka för dig. Och mycket riktigt, så glider hon omkring september och sjunger kärlekens kunga. Just you and me, we can jump up.
thoughts.